Varför fortsätter jag göra sånt här? Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag är jag här med någonting så otroligt jävla extremt. Jag har aldrig sett någon göra det här förut. Men det är en video jag kommer att göra tillsammans med Jeppe Gaming HD. Så det finns en länk i beskrivningen till hans kanal. Ni borde definitivt kolla in den om ni inte redan har gjort det. För att han är jävligt bra, okej? Okay? Ni måste kolla på honom. Han förtjänar jävligt mycket mer prenumeranter, kan man säga. Men det är en så kallad discard wager. Vilket innebär att vi kommer köra mot varandra med våra lag. Jag kommer köra med det här laget. Och när vi möts så kommer det bli en viss målskillnad. Vi säger att jag vinner med 2-1, då är målskillnaden 1. Den målskillnaden får vinnaren gissa på den andra spelarens positioner. Och så ska den discarda de positionerna. Så om vi säger att jag vinner med 3-1, då får jag gissa på två spelare. Och då säger jag målvakt och vänster mittback. Då ska han discarda de spelarna. Och det här kan gå hur som helst. Jag vet att mitt lag är lite dyrare än hans. Och det är ganska hemskt också. För att jag räknar ut att det är större chans att han discardar en spelare som går för mer än 10k än inte. Eller jag vet inte exakt vad det går för nu, men jag köpte dem för mer än 10k. Vi har Piqué, Varane, Modric som vi valde tradeball visserligen. Busquets, Son och Kane. De spelarna vill jag inte discarda, så att jag måste vinna det här. Jag har inte riktigt full kondition på dem, men jag tror inte att det ska spela så stor roll faktiskt. Men nu känner jag att jag vill bara starta den här matchen. Jag vill visa att jag kan slå honom. Okej, han är inbjuden nu. Jag har absolut ingen aning om det kommer gå. Vi har mötts en gång tidigare på FIFA 14. Och då laggade det så mycket så knappt gick att spela. Men matchen slutade 1-1. Så att vi är ju ganska jämna. Han spelar en division under mig. Men jag är på väg att åka ur den divisionen. Så att man, vi är ju jämnbra. Det kanske inte var så smart att spela i min bästa lag alltså. Jag börjar ångra mig nu. Fan, tänk om jag förlorar. Nej, jag får inte förlora. Nu trycker han äntligen. Jag kör med grönt ställ. Han kör väl med sitt vita antar jag. Jag vet inte vad han har för lag. Hoppningsvis är det jävligt dyrt och att han inte kan spela med det. Men han har tur. Jag sålde ju precis igår faktiskt. Sålde jag min Scream on Tukic 94 rated. Det var ganska skönt att ha han mot i den här matchen faktiskt. Då kan det vara extra jobbigt att snabbförsälja han. Men kan han? Fan. Vad jobb han ska vara. Alltså han trycker verkligen aldrig den här jäveln. Jeppe, för fan, skärp dig. Äntligen, okej, vad har han för lag? Han har okej, han kör på ett ganska billigt lag ändå. Men det är ett bra lag. Alltså det är ett billigt lag, så att han slipper skada. Men det är ett bra lag, om ni förstår mig. Okej. Det här kan vara intressant faktiskt. Ingen aning hur det kommer gå. Förhoppningsvis slipper jag inte skada. Nu. Åh nej. Vad har jag gett mig in på? Det laggar också. Vilket gör det ännu värre. Åh nej, man kan ju inte spela när det laggar. Okej, jag har ingen val. Jag får försöka ändå så gott jag kan. Kane. Han vänder upp. Slår den på Son. Åh, helvete. Jag skulle släppa den där. Det är Dyer. Son. Kane. Åh, vad är det för skott han får iväg? Okej, jag måste fan skärpa mig nu alltså. Om jag ska vinna den här så kan jag fan inte skjuta sådär. Busquets. Kan han skicka in den på Sweaty? Sätt den! Jaha! Vi har 1-0 efter 9 minuter. Är det Dyer? Jag tror att det är Dyer som gör det. Det är Dyer. Okej, det där var riktigt skönt. Det där behövde jag. Oh, det där var så skönt. Okej, nu ska jag hålla i det här. Nu jävla Jeppe. Du ska få discarda många spelare. Jag stannar inte vid 1. Det här är min första match för dagen också. Jag känner på mig att jag kanske skulle spela till match innan, men jag tar det här. Jag har varit upptagen med andra saker idag. Vad gör jag? Är jag helt efterbliven?
Vad gör jag? Åh, vad tur jag har att han chippade därifrån. Om han hade gått fram dit och skjutit så hade han gått in. Vad, jag vet inte vad fan jag tänkte med där. Jag rullar bara ut den. Åh, herregud. Okej, okay, Arcane. Sätt den, Dire. Nej, det där, inte skjuta därifrån. Men härifrån skjuter vi. Åh, herregud, vad bra för skott. Vi ska ju gå upp i nättaket därifrån. Okej, nu måste jag fixa, jag måste få in ett till mål alltså. Vi kör en kort här. Dire som skickar in den. TPK! Nej, jag tror det gick in. Åh, fuck. Okej, den här matchen, jag måste verkligen börja fokusera mer. För att jag vill inte, om jag skadar en enda spelare i mitt lag, så är det stor chans att det är en dyrspelare. Och det är en väldigt stor chans att det är en tradeboard-spelare som jag får inte kommer kunna få tillbaka. Nej. Jag tror ni gick in. Jag var helt säker på att den där gick in. Jag var helt förbeställd på att den gick in. Jag gjorde till och med mitt. Nej. För att den skulle ha gått in. Okej, det är 45-19 jag släpper in mina mål. Så håller jag bara ut nu. Så är det lugnt för den här halvleken. I alla fall. Sen får vi se nästa hur det går. Okej. Matchen är över. Vi kollar statsen, han har bollen av, jag skott. Det här kan gå hur som helst. Okej, vi kör, vi fortsätter köra. Återuppta matchen. Det här kommer gå hur som helst. Okej, nej, han byter in sån. Varför startar han inte med sån? Okej, han byter in sån mot Snidlin. Så han kör offensivt. Ja, det är en dålig hörna. Nu måste mitt lag hem. Nej, men gör finten då. Alltså, vad gör du? Det var ju fan ett bra läge. Gud, vad mycket stressigare att spela när man vet att man kan få det skada en spelare om man bara släpper in ett mål. Bort med en Modric. Åh, nej. Nej, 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 nej. Ter Stegen, bra räddning. Okej, Modric. Han har fått in en press nu och jag gillar inte när han har press. Så därför tycker jag att vi gör ett till mål. Och vi sweatar den för att jag är en sån person. Åh, där har vi 2-0. Grabbar, när det gäller att få discarda hans spelare och inte bli skadad, då får man göra sweaty, okej? Okay? Allt för att vinna. Senaste Wade jag körde gjorde också sweaty och då blev grabben sur på mig. Så att vi får se hur Jeffy Gaming tycker om mig sen. Jag tror aldrig mer vill prata med mig. Jag vet inte. Förhoppningsvis så blev det där målet där han säger det och spelar på skadet liksom. Maven Dire, Maven Dire. Det är vackert av Dire. Han sätter en. Ja då, det är 3-0. Hung min son sätter en. Han har 87 skott. Den där ska bara gå in därifrån. Det är liksom inga problem för han vrider upp. Han bara lägger in den i bortre. Jaro, nu har vi det här. Den är nära. Den är nära. Nej, för varje mål han gör nu så blir det ju mindre i differens. Och det är differens som räknas, inte antal gjorda mål. Nej, jag fick inte vägen passningen där. Det är straff. Ja, men vad fan var det straff för? Alltså det här spelet straffar är så sjuka. Du blir straffar oftare än FIFA 16. Vad var det fula med det där? Alltså. Ja, okej då. Men tvåmålsdifferens, det duger. Jag vet inte hur det här kommer gå. Han kommer skjuta ner den till höger. Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Hur fan gick den där in? Hur fan gick den där in? Jag slängde mig åt rätt håll och allting. Vad fan, de måste ju fler mål. Jag vill inte bara få skada två spelare. Ja, visst, han kanske förtjänade ett mål, men fan, han kunde i alla fall skjuta åt motsatt håll som jag slängde mig åt. Jag hade accepterat straffmålet. Ja, nu ska jag inte vara så ledsen. Jag leder ju trots allt med 3-1. Förhoppningsvis så kommer han inte kapp. Och kommer han i kapp,
Ja, då är det illa faktiskt. Men vi nickar ner den där. Aj, aj, aj. Den blev inte så bra. Oh shit, det var riskabelt. Tillbaks i busket. Och jag spelar inte bra just nu alltså. Jag spelar inte bra. Men kan jag få ett mål ändå? Dyer! Oh, vilken räddning. Där hade jag kunnat döda matchen. Ah shit, det är... Han har... Ah! Han har övertagit nu. Oh, han... Nej, jag missade tacklingen. Och så blir det en till straff. Alltså, vad fan. Det där kan vi visserligen köpa. Det där kanske ska vara straff. Men... Okej. Okay. Den här gången kommer jag skjuta den i mitten. Så jag tänker bara stå kvar i mitten faktiskt. Fan vad bra jag är på att läsa straffar. Sätt den bara. Ja, där har vi det. 4-1 i 89:e. Heung-min gör hattrick. Han är för jävla bra på sina skott alltså. Det, när han kommer nära mål då är det mål. 87 skott. Yes. Oh shit, han kommer nu. Nej, nej, bort med den. Bort med den. Oh, vilken räddning. Okej, nu gäller det bara att hålla här. För tre spelare. Det kan jag ändå få något bra på alltså. Bort med den. Det var så jävla nära. Och matchen är över. 4-1. Det blev 4-1. Det innebär en 3. Det innebär en 3. Vad fan snackar jag om? Det innebär en 3 måls differens, vilket innebär att jag får diskarda 3 av hans spelare. Så ja, nu ska jag bara höra med hur vi ska göra här. Okej, det var allt för den här videon. Jag har skickat till han på Twitter vilket spelare han skulle skada. Jag valde anfallare, målvakt och vänstermittback. Så att jag vet inte vilka spelare det blev, utan jag kommer se det på hans video. Och det borde ni också göra, så kommer lämna en länk till hans kanal i beskrivningen. Jag har redan sagt det, men jag säger det en gång till, för att han är en riktigt bra youtuber. Han förtjänar alla subscribers han kan få. Men det var allt för den här videon. Tack så mycket för att kolla på den här videon. Vi ses i nästa video. Ciao.